Nu ska vi välkomna två av Sveriges bästa boxare. Efter att hårda ord haglat i luften så har det snackats om hatmöte, supermatch. Ja, efter sommaren så möts Klara Svensson och Mikaela Laurén. Och igår vid en presskonferens så träffades de för att skapa uppmärksamhet kring evenemanget genom att stå öga mot öga, säga kaxiga saker till varandra. Eller, ja, vad var det egentligen för stämning där, Klara Svensson och Mikaela? Välkomna. Tack så mycket. Ja, hur var det? Hur är det? Hur är det mellan er? Det är väl lite spänt. Det känner du nog själv här i denna lilla studion. Nej, men så är det ju inför match. Sen vet jag inte om vad mycket Ella ville med myggspray och diverse saker gå. Jag vet inte. Vem var det som myggsprayade vem här? Jag glömde tappat räkningen. Du myggsprayade Klara. Ja, såklart. Ja. Varför då? Bara för att poängtera att jag inte är duggrädd för henne. Jag tycker hennes slag är som myggslag. Det är ingen styrka bakom det. Ah, ja, okay. Så att hon kan slå hur mycket hon vill den tionde. Det kommer inte bita på mig. Jag försöker hålla reda på vilken ordning som ni munfightas med varandra här. Vi ska backa bandet lite grann till när du, Mikaela, var uppe i ringen senast och mötte kroatiskan. Ja. Ivana Habasin. Just det. Och då var du med, fast du stod i Ivanas ringhörna och liksom hejade på henne. Jag har gått in på SVT Play här för att hitta intervjun som SVT Sport gjorde med dig, Klara. Där så förklarar du varför du stod just i Ivanas ringhörna och inte hejade på din landsman innan. Då svarar du så här. Okej, seg uppkoppling där. Det drabbar mig alltid. Men du var alltså där, du gjorde det för liksom, du tyckte det var osportsligt. Vad var det som osportsligt med, som Mikaela hade gjort, menar du? Ja, men det handlar ju om dagen innan där på invägningen som Mikaela då hällde en vattenflaska på invägningen på Ivana. Och det tyckte jag var väldigt kränkande och osportsligt. Och även om man kan snacka PS så gick det över alla gränser, tyckte jag. Då tror jag... Hur kan hälla vatten på en motståndare på en invägning vara att gå över gränserna? Det kan jag inte förstå någonstans. Alltså, bara för att du är så himla lagom och aldrig kan göra någonting som tar uppmärksamhet så måste du visa din avundsjuka. Om du kallar mig för avundsjuk och osportslig... Hur kan du säga att det jag gör är osportsligt och så går du och ställer dig i alltså, din stallkamrats och landsmans ringhörna? Varför skulle... Är vi samma liksom... Jag har missat det. I samma land, vi är stallkamrater. Hur kan du... Proffsboxning fungerar, Mikaela. Nej, precis. Proffsboxning fungerar inte så. Därför häller jag vatten på min motståndare för psykiskt övertag. Och hur du kan ta det så jävla hårt, det kan inte för någonting i mitt liv förstå. Jag tror inte det är så hårt. Alltså, du som är inte skolfröken. Jag stod för mina åsikter, det gör jag fortfarande. Och vad är det för jävla patetiska åsikter? Du håller på med proffsboxning. I ringen så smäller det ordentligt. Ska du inte ens kunna ta lite vatten över huvudet? Eller inte jag som fick vatten på mig. Nej, precis. Så varför tar du hennes parti när jag är din stallkamrat och landsman? Du är inte min stallkamrat, Mikael. Nej, okej. Okay. Nej, jag är jävligt glad för det i varje fall. Det hoppas att du får se honom. Du kommer få se den tionde. Alltså, gud, jag längtar så mycket för att få tappa igen din käft och visa. Du kan ju prova. Om man nu tänker så här, de här tongångarna, du kaxar till dig och du svarar tillbaka. Det är bara för att få PR, för att håsa upp det här. För att så är det någon boxning och det måste bli en beef för att det ska bli spännande. Ja, vad säger du om det? Du tycker att det verkar så, eller? Nej, jag vet inte. Jag bara tänker att det känner ett tyfte. Nej, det här är fullt på riktigt. Ja. Och det kommer synas den 10 september på Hovet. Okej. Okay. Är ni med på ett test? Mm. Ja. Kommer ni ihåg Arga Leken? Ja. Ja, Christian Lok populariserade den i sin talkshow på 90-talet. Och jag tycker här passar den väldigt bra för att se... Man ska ju liksom uppbåda sin argaste min. Mm, så här. Och stirra... Skrämmer det? Och sen stirra stint i den andres ögon. Och den som först ger vika, antingen genom att flacka med blicken... Det ska man inte göra i ringen. Eller falla i skratt. Har förlorat. Är du med, Mikaela? Jag är med. Med, Klara? Mm. Okej. Okay. Ska vi köra med det? Ja, titta på varandra nu. Och så vill jag ha ett riktigt argt face. Arga leken börjar nu!
Ja, jag måste säga att det här känns som att ni behöver nog träffas igen för att göra upp om den saken. Det är bara sändningstid här. Ja. Tyst minut. Klara, du darrade lite på läppen dock, måste jag säga. Ja, men jag får lite sån spasm. Okej. Och du har pokerface, Mikaela. Ingen pokerface. Det är helt på riktigt. Ja. Okej. Okay. Ni möts i samma viktklass. Du jobbar upp det lite, du jobbar ner lite i höst. Vi får se hur det går. Tack för att du kom idag. Tack för att du fick komma. Vi byter ut